kastar upp, slår iväg. Och helt plötsligt så är det ramträff. Yeah. Set match. Awesome. Ren eufori. Ja, men det är det största jag vunnit i singel någonsin. Och få vinna en Grand Slam och faktiskt vara upplistad på Wimbledon Grounds säger det rätt häftigt. Liksom. Det är bara den i stort sett. Och sen för en ego-boost för sig själv. Liksom. Man vet att man kan vinna de största tävlingarna. Man har ju ändå hållit på ett tag nu och inte tagit hem någon Grand Slam tidigare. Så det betyder väldigt, det är en väldigt stor ego-boost att kunna gå in och ha det här självförtroendet med sig. Vi vet att ja, men jag kan faktiskt vinna. Kan jag göra. Vad är det som gör att du vinner nu på senare år, om vi säger så då? Ja, dels är det ju träningsmässigt. Sen så, efter breaket 2013 så har jag lyckats komma tillbaka. Jag trodde jag var tillbaka helt 2016, men det visade sig att det var 2017 som var året ändå. Där jag verkligen spelade min bästa tennis hela tiden. Och det är här jag har hittat någon form av nivå som är... Jag lyckas hålla mycket jämnare högre nivå hela tiden. Förut har jag varit mer berg- och dalbana. Men i år har det varit mycket mindre berg- och dalbana och mycket mer på samma nivå. Även många av de här största vinsterna jag har i år så har jag spelat extremt bra i de här matcherna. Jag tror att det största är egentligen anledningen är att lilla sonen kom i januari, att den största pressen har släppt på tennisen, utan nu när man faktiskt har tränat och får komma hem så är man ju faktiskt pappa istället för att man ska äta, sova, skita tennis hela tiden, så känner man att man har någonting, en annan connection liksom, att man har någonting annat där hemma som verkligen lockar en också på ett helt annat sätt som ingenting annat har kunnat gjort förut. Även om min fru är också det bästa jag har där hemma, så har man ändå ätit, sovit, skitit tennis, men nu har man ju faktiskt någonting att verkligen ta hand om där hemma och verkligen se fram emot att se varje dag liksom. Det var ju en besvikelse lite i Rio 2016. Hur skönt var det liksom att känna att man... Det är helt underbart det. Det är så jäkla skönt att få komma in och liksom visa att ja, men jag kan ju vinna. Ja. Alltså, jag kan vinna stora titlar i singel också. Det är inte bara dubbel hela. Så det är så skönt för dels för mig själv och sen för att få bevisa för alla att jag är och räknar med. Liksom. Ja. Det är 3 år kvar till Tokyo. Du är 30 nu, 33 då. Hur ser du på det? Jag hade varit drömmen att få komma tillbaka och kunna avsluta med och göra ett riktigt bra mästerskap i Tokyo. Maiden Grand Slam men's wheelchair singles title to Stefan Olsson of Sweden. The 7th seed comes good here. Twice a slam winner in doubles. He was denied last year by Gordon Reid and he's tearful. Emotionally overwhelmed. What a win for this man.